Och så kommer vi här. Det var det jag menade, att vi kommer här. Du är ju framför mig, för det är ju du som är Lucia. Alltså, och så går vi. Vi måste spela om vem som ska vara Lucia. Ja, men det gjorde vi ju hela natten. Ja, jag monopol, men... Alltså, och jag vann ju monopol, ja, och jag ville vara stjärngosse och du skulle vara Lucia. Ja, men enligt reglerna, så ska man spela sten, sax, påse också. Vadå reglerna? Ja, det är såna regler när man spelar det spelet. Ja, så. Ja, visst. Mm. Den som vinner slipper vad du säger, okej? Okay? Ja. En, två, tre, stunk! Jag vann, jag är stjärngosse, du är Lucia. Så kommer vi här, så kan vi komma ut... Vänta. Sista tävlingen, enligt reglerna, är vem drar längsta strået? Nej, men det sa vi inte. Jo, men det, så vi, är det. Vi sa sista tävlingen, jag lovar. Du sa att den som vinner monopol och den som vinner stensaxpåse. Plus, sista tävlingen, vem drar det längsta strået? Lovar du det nu då? Lova. Den skulle jag inte ta. Alltså. Då vann jag! Perfekt! Jag är stjärngosse, du vill Lucia. Och så kommer vi här. Så satt den... Stopp! Aj. Hämta julkalendern. Hämta julkalendern! Jag hämtar julkalendern. Du, Blasse! Skynda dig! Vet du vad som hände förra gången? Nej, morgon! Det är tolvan. Tolvan? Vet du vad som hände förra gången? Nej. Spökena, ja. De tog ju skattkartan precis när Lillan och Ivar skulle hitta skatten. Ja. Och så skulle bränna upp den. Precis! Ja, men det var inte den, det var mammas inköpslista. Är du säker på det? Ja, kolla. En gammal klucka i en lucka. Nu börjar det.